Kan du spela kaffe? Gärna. Jag lämnar gärna lite. Sen inte på. Hur funkar 12:30 för alla? Jättebra. Jättebra. Superbra. Du vet att det är naket idag. Den är bra. Du behöver inte vara orolig för den. Den är stor. Ja. Ja. Vi ses efter 12:30. Men det är flera utav dem som då aldrig har velat kännas vid det sen. Där förekommer jävligt mycket hasch. Haschaffär! Cannabis. Ja. Cannabis. Det här är någon form av tv-nät. Hej och välkomna! Gud vad bra i kör. Hörrni, välkomna på middag till oss idag. Det här är så härligt tycker jag. Jag tycker du är extra snygg idag också. Tycker du? Ja, faktiskt. Det är något som känns extra speciellt just det här programmet. Vad glad jag blir. För att vi har ju också två killar som kommer hit. Så man vill det är det. Vara extra snygg. Nu tog jag dig. Du har gjort ordning för Patrik Sjöberg och Patrik Ekvall. Ja. Patrick and Patrick. Två gånger Patrik kallar vi det här programmet. Två gånger patten, som vi brukar säga när de ska komma. När de brukar komma till oss. Nej, men tjejerna är helt till sig här på kontoret. Ja, alltså de vill bara springa omkring nakna. Förrätt, tonfisk och melon och med tryffeldipp. Gott. Och biff Rydberg med senapsgrädde. Bland det godas. Ja, så fruktansvärt gott. Och sen ska vi göra en pannacotta, vaniljpannacotta med jordgubbar i lime och balsamico lag liksom så. Mumsigt. Nu kan jag tänka på hur roligt det var. När i Alex fick ju kräksjukan. Ja. Ja. Och då sitter jag och Charlie i vardagsrummet. Och vi brukar ju leka liksom att typ, man är spöken och skrämmer varandra och nu kommer pappa och skrämmer. Så, ja. Så går han. Han går till toaletten, stackaren. Och så börjar han. Och Charlie bara, vi måste gömma oss. Hon trodde att han var på golvet. Hon trodde att han skulle skrämma igen. Och så bara igen. Hon bara, det kom inget spöke. Nej. Gud vad hemskt. Var det roligt? Ja, det var jätteroligt. Hon hade hört något sådant ljud. Men vad sa du då? Eller skrattade du bara ihjäl dig? Jag skrattar så mycket. Så pappa är lite sjuk nu. Det var låter lite så spöke bara. Det var ju läskigt för henne. Ja, men det förstår jag. Men det är också så, men grejer också så här, det är någonting, alltså nu ska vi inte prata kräksjukan och laga mat kanske, men när ens partner har kräksjuka, det är då man för första gången får se dens riktiga jag, dens ursprungs ur jag. För det är då det kommer såna här läten. Alltså ja, de får se när vi föder barn och sådana saker. Exakt, det är primalskriket. Och ja. Jag är så glad för det. För att... Men varför killar... varför är det så att killar skrikkräks? Ja, man behöver inte skrika, de kräks. Nej. De ska dö. Alltså när jag kräks och kräks så är det inte mycket mer. Men det är man hostar kanske lite. Ja, så här, men att det är så här. Det var exakt så det var. Och Charlie bara, vi måste gömma oss. Jag förstår henne, stackar. Titta, pappa aldrig lekt så bra. Spök. Igår. Jag tipsade honom om det. Alltså spökskrik. Grejen är så här att... Sen så försökte jag ta upp det här roligt det var. Han tycker inte att det är kul. Alltså han kommer absolut inte tycka att det är kul att jag berättar det här. Men det får han faktiskt ta. Nu kör jag alltså, har jag då hackat jordgubbarna. Kör i en saften av en halv limare. Limare. Så. Och sen ska jag ta det som du hatar och jag älskar. Jag tror jag ska ha lite mer lime. Så. Och sen lite fast det där är rätt gott faktiskt. Med balsamico. Ja. Det ska ju bara vara en tusch av balsamico.
Alltså på den sjön, han låter såhär. Men... så låter han. Patrik Ekman lite mer. Så, vad tror du? Exakt så. Nu håller jag alltså då på tärnar potatisen i lagom och stora delar som ska vara till Biff Rydbergen. Lite jäkla hackande med Biff Rydberg, men sen så när man väl har fått till det då kan man låta dem sköta sig själva. Nej, jag kan säga direkt. Och det här är, men just den här killar som dem. Ja. Skulle vi dricka vin med dem? Ja. Massor. Vi ska göra det. Ja, jag vet. Ja. Men det kommer vi göra. Men det, om vi skulle göra det här så vet jag vad som skulle hända. Skulle jag sätta på Summer of 69. Då skulle hon stå på borden. Och veva. Ja. Ja. It was a birth in 60. De bara, oh, yeah! Alltså jag tror bara spritt i hela kroppen på dem. Jag tror också. This time of night I just can't think on my feet. But I will try to say something right to make you feel complete. This time of night I just hold back all my thoughts. But I will try to let them. Också båda tjejkyster. Är de? Nej men, tror inte du det? Jo, det tror jag. Jag bara undrar så här, vad betyder kvinnorna i deras liv? Ja, det måste vi faktiskt fråga. Man vill ju prata om deras kvinnor. Ja. Att vi har inte så mycket att hämta hos Patrik Sjöberg. Varför då? Han gillar liksom lite mer exotiska kvinnor. Gör han? Ja. Det gör han. Vad tråkigt. Ja. Jo, jag klippte mig hos Patrik Ekvalls tjej. Nej. Jo, hon heter Hanna. Hon är jättegullig. Och jätteduktig frisör. Men du, ja. Alltså Patrik Sjöberg har ju också en mörkare sida. Ja. Han är ändå åkt dit för inte så länge sedan för knark. Eller, alltså det är ett år sedan. När var det? 2006 va? Aha. Ja, det har man glömt bort lite nu när man har pratat så mycket om andra saker. Nej, men han har verkligen fått en comeback på alla möjliga sätt. Men han blev dömd. Ja. Och hur tror du att det var när det var som värst? Ja, kör vi trunsen på den eller? Ja, men då ska du ha ögonbindeln. Nej, nej. Jo. Nej, kommer inte jag. Okej, vi måste ha frågan klar också. Hur mycket droger tog när det tog som värst? Och Patrik Ekvall, har du också tagit droger? Bra. Långt ner du tittar mig i ögonen. En, två, tre. Orkar inte. Du, nu är det här. Jag tror att jag steker faktiskt. För det ska också hackas massa lök. Jag tror att jag steker de här. Potatisen och det. Och sen så ställer jag in det i ugnen liksom på liksom så att det får hålla på och gojsa där. Mm. Och sen steker jag löken. För den vill man ju ha alla minuter. Liksom. Den ska inte vara äcklig. Nej. Det vore tråkigt. Pannacotta är det som jag gör. Det är din nationalrätt. Ja, nationalrätt? Men jag gör väldigt, väldigt ofta när jag ska middag. För att man kan göra några timmar innan och låta det stå i kylen. Det är så här superenkelt. Alla tycker att det är gott. Inte för mycket, inte för lite. Det är bara lite till kaffet. Det är superenkelt att göra. Vilken är din godaste smak? Och folk blir lite imponerade. Ja, men det är vanilj. Med bär på. Jag tycker den är bäst. Lite choklad är god också. Men då lägger man bara i sån här. Och kokar. Med gelatin och grädde och socker. Det är superduper enkelt. Amanda. Ja? Jag känner att vi är ganska klara. Nu ser det ut som ett litet helvete här. Men vi har ju koll på... Ja, men här. Det här, pannacottisarna står i frysen, i kylen. Jordgubbarna som ska på, lägger man ju bara på innan servering så att de är riktigt fräscha. Och sen så står ju Biff Rydbergen och mumsar till sig där. De två olika rörorna där. Förrätten står färdigt på ett fat i kylen. Det är bara löken som ska hackas. Det får du göra. Och så dukar jag. Okej. Okay. Jag har inte sett det.
Gud, så härligt. Varsågod. Träna för livet. Nej, men jag har blommor, de ställer jag ute i hallen. Men okay. Men var underligt att du tog med dig just den boken. Det tyckte du var mycket finessrikedom bakom dig. Alltså vilken bild, Patrik. Du är ju så het på den här bilden, det måste man ändå säga. Du menar att det inte är verkligen. Men då ska jag se. Jo, men jag bara tänker se alla tatueringar också. Och alla musklerna. Ja, alla musklerna. Men berätta, var går den ut på den här boken? En träningsbok för sådana som vill må lite bättre. Men som samtidigt jag. Tunna sig kanske ett eller två eller tre glas vin och inte bli så där fanatisk sektträning. Gud vad trevligt. Vilken trevlig bok det. Men den känns väldigt manlig. Nej, vet jag inte. Alltså just att det känns så här... Fast den är för tjejer också. Den är för alla som vill må bättre. Det är, jag har ju tränat hela livet och tagit bort de här grejerna som är skadliga och istället anpassat till för folk som kanske tar träning på allvar fast ändå har lite andra intressen i livet. Men du, alltså det här är väl det mest... Här har du tagit ditt världsrekord. Ja. Kan du beskriva den känslan som du har där på den bilden? Kan du beskriva frisyren? Frisyren var faktiskt jävligt inne på den sidan. Ja, det var sjukt inne. Alltså alla skulle ha den frisyren. Men du var ju liksom friidrottens Erik Sade kan man säga här. Nej, men jag vill veta det så här. Alltså när man har hoppat då så här, förstår man då vad man har gjort precis här? Jag har ju aldrig begått något sportsligt. Begått fantastiskt. Så. Nej, man är så inne i det så att... Syglaset? Ja, men det var mer en självklarhet nästan för mig att jag skulle sätta världsrekordet. Så att, att det kom just i Stockholm, det var ju en bonus. Det går ju att sätta världsrekordet hemma i sitt eget land inför liksom en sån publik. Det är inte många som får göra det. Så men det var inte tredje försöket. Du hade missat två först, och så det var ju också väldigt speciellt. Ja, det var, man brukar ju inte på de höjderna klara i... Nej. Tar man inte först och andra så brukar man ta slut. Aha. Man har gjort av med sig. Ja, men det som då räddade mig var att jag hade väldigt få hopp i tävlingen. Jag tror jag hade bara gjort 4 hopp innan. Så att, Men du, nu måste jag berätta en rolig sak som vi pratade om här. Jag vet inte om du minns det här partiet. Det gjorde vi kanske inte helst på varandra. Men vi var på samma restaurang i Bromma. Aha. Som heter Elliot. En gång. Ja, då var min Vilma, hon var kanske 1. Hon bara, vi kommer in där, sitter där vid bordet. Och så kommer du in med din film. Och hon bara, pappa! Ja. Men är du medveten om det här? Är du medveten om det här? Ja, jag är det. Ja, du är pappa. Ja. Hon bara, alltså hennes pappa var ju också med. Men hon var helt bara övertygad om att där var hennes pappa. Alltså, du... Ni är lite oroväckande. Ja, grejen är att du är inte speciellt lik din man. Nej, alltså det är lite så samma frisyr kanske, men det är liksom allt. Ja. Men däremot är du lite lik, i alla fall färgerna, din Hanna. Bara, ja. Och det är också, kolla. Men hur fick du ihop det? Alltså, jag vet inte, jag bara försöker koka ihop det här på något sätt. Nej, men jag kommer mycket väl ihåg det. Det var ett litet sött barn, absolut. Men det måste vara på som bestämde, hon skulle inte ge sig. Hon skulle bara säga... Där är min pappa också. Hon kände väl av någon sorts... Detta hände i Ekvall överallt. Han åker runt med tv-laget. Jag hade faktiskt ett väldigt trevligt samtal med min för detta man i morse. Nej. Jo. Men ibland så är det väldigt härligt att prata medan man har barn tillsammans med. Det här har inte du upplevt. Men om sitt barn. Jo, men... Och då är jag ju det varje dag. Jo, jag vet. Men när man är liksom ifrån sina barn så är det så. Men, och då, men det var faktiskt härligt. Och jag skulle faktiskt vilja fråga... För både Patrik och Patrik och jag i samma situation. Jag förstår. Med varandra veckars barn. Och tweenisar. Hur gamla är era döttrar? 12. Och 13. Snart 14 faktiskt. Så att vi har 12. Barn i mer eller mindre samma år. Mm. Flickor också. Ja. Mm. Hur tycker ni att det är med det här med tonåringar? Jag har en som är 9. Mm. Och börjar liksom och tycker att det är jättesvårt. Oj. Att bli tonåringar. Ja. Eller? Ja. Jag var inte riktigt beredd. Trots att man hade hört väldigt många som sa det här, vänta du så ska du se. Mm. Så var man ändå inte riktigt beredd på att ens barn inte längre skulle vara ett barn utan
än 2 år. För den skillnaden tyckte jag har varit så jättestor. Så jag var inte riktigt beredd på att, oj jäklar, vad hände där? Men har nu, jag är ju en 3-åring, min äldsta. Och du vet, så bara sitter jag och pussar och kramar henne, och hon sitter i mitt knä. Och så bara tänker jag så här, en dag kommer hon inte vilja göra det. Och det kommer snabbt. Det går fort, ja. Men det var det från en dag till en annan som man bara, men gud, nu liksom... Ja, men det är, man blir pinsam, men på ett bra sätt, tror jag. Det är det här man säger, jag älskar dig, det får man aldrig tillbaka nu. Hej då, blir det bara. Men för det tänkte jag på just, jag hade, i morse så pratade jag med, då, jag är då 2 barn med 2 olika pappor. Ja, jo. Med 3 olika pappor. Vad jag vet. Så. Nej, men... Och min tweenie-dotter då pratade med hennes pappa i morse, för jag lever inte tillsammans med honom. Och då var det så skönt, för vi pratade om henne. Just det här liksom att när man förenas i... vi har inte varit de bästa vännerna liksom, utan haft rätt stökigt. Men just att vi kunde prata om henne då. Och då tänkte jag just på att det är väldigt härligt om man kan ha det så. Har ni bra relationer med era liksom, barns mammor? Jag har fantastiskt bra. För du lever ju... Ja, men det, vi separerade när Vilma var jätteliten. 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 Alltså hon vet inget bättre. Eller på sig, barnet. Nej, hon vet inget annat. Nej, jag vet inget annat. Nej, men nej, jag har super, super bra relation. Det var inte så jäkla bra i första månaderna kanske när det blev som det blev. Men vi har otroligt bra relation. Mm. Man kan ju inte... Så i mitt fall var det ju så att jag är super skilsmässobarn. Jag är väl som Sjöberg här. Men jag kunde känna när jag var lite äldre än ett litet barn att vad har jag gjort för fel? Att liksom föräldrar som bråkade eller fastor som skete igen och sådär. Mm. Och det ville man inte uppleva igen. Utan det är liksom inte barnets fel att få... Hade du en pappa som skete dig? Ja. Oh ja. Skiter i mig skulle jag säga. Ja. Så att det hade jag. Nej, men de bråkade och sen så drog han och Jag hade ju också den samma situation, att jag hade ingen kontakt med min pappa och jag har inte velat ha någon kontakt heller, men vi separerade också väldigt tidigt, så att min dotter, hon har inte heller sett det här att vi bodde tillsammans från första början, så att det tror jag underlättar. Mm. Sen att man kanske inte har den bästa kontakten med sitt ex, det är nog ganska vanligt. Mm. Det är väl alltid en separation. Det är väl alltid någon som mår bättre eller sämre än den andra. Mm. Så att, huvudsaken är att man försöker att hålla det på en nivå som inte barnen märker. Liksom. Så att man kan hålla sär på problem som kanske gäller vuxna och vad som gäller barn. Däremot så känner jag i varje fall att det är för mig helt jävla ofattbart att man som förälder kan bara ta avstånd från sitt barn. Mm. För att man är förbannad på någon annan. Ja. Eller, det finns inte. Då är man dum i huvudet om man överhuvudtaget gör så eller tänker så. För, det, alltså, för mig existerar inte det, och därför är det för mig helt ofattbart. Men hur är ni som pappor? Det vill jag veta. Den frågan kan man inte besvara själv, tror jag. Jag känner mig som alla andra föräldrar att man inte... Jag kan få ångest och känna att man inte räcker till. Mm. Och jag försöker alltid... Det är nog ganska naturligt. Nu vet jag ju sista året här, och rätt och talt, att jag har jobbat kanske för mycket. Mm. Och det har ju blivit lite sådär... Min dotter har fått lida lite för det. Men samtidigt så märker jag att hon har något att göra, så... Ja, det är ganska bra ålder, ja, tror jag. Det från lite. Alltså, men samtidigt vill man ju ha lite koll, va? Men nu är det ju väldigt mycket... Justin Bieber och... Justin Bieber. Ja. Det är det enda när jag ringer och frågar, ska jag köpa en? Vad vill du när jag kommer hem? Ja, nu är det liksom... Plansch, det var Justin. Min dotter fick Justin Bieber-biljetter och julklapp. Hon började gråta. Nej, men sluta. Otroligt. Min dotter slutade andas. Hon ska gå i Stockholm här. Ja, de kan göra samtidigt då. Ja, jag tänker inte gå. Nej, inte jag heller. Alltså, du gav min dotter Justin Bieber-parfym. Den luktar mycket i vår lägenhet. Du, den luktar säkert. Jag köpte båda. Jag var med. Jag köpte båda. Ja, det luktar alltså, sött i hela lägenheten. Jättesött luktar det. Alltså, när jag bodde i Brasilien, man kom dit och hade... inte haft lägenheten öppnad på 2 månader. Alltså den lukten som kommer ut, det är så här blandat med lite städmedel. Ja,
Det är Justin Bieber. Bilen, och säger, vad är det du har på dig? Men det är du köpte mig. Ja, men jag har köpt andra parfymer också. Det är ju inte så att de sitter och så och sen går iväg. Men den är ju, jag fattar inte vad de har tänkt på. Jag tycker att det känns som att ni är två killar, män, som är väldigt bra på det här med tjejer. Ja, det är något du kallar ju han pappa, så att, du borde ju veta i så fall. Ja, exakt, exakt. Nej, men, är man bra på? Nej, men just att du gillar kvinnor, det liksom har varit mycket tjejer genomströmning. Ni är två alltså, kvinnor, Karl. Jag har levt i 10 år som singel. I celibat. Jag levde 10 år som singel efter att Vilma föddes. Det är klart att jag inte satt hemma och rullade tummarna. Men du har ju hittat en ny alltså, stor kärlek nu. Hon är eller underbar. Hittat. Jag har inte hon träffat henne. Hon är så mysig och söt och härlig. Jag bestämde mig faktiskt när jag liksom, vi hade seppat i ögonen som var att jag skulle nu är jag singel. Det här går inte. Ja, bra, gå in på det istället. Nej, ja. Det var lite grymt. Men alltså det är bara bestämde mig. Fan, för det blir liksom... Men alltså ju äldre man blev... Kärleken var komplicerad. Kärleken var komplicerad, och alltid varit. Men alltså ju äldre jag blev lite grann så kunde jag ändå känna när man liksom sprang på Stureplan och på krogen och så kunde jag ändå känna sig lite patetisk alltså. När man tänkte efter, vad fan, vad håller du på med liksom? Du är snart, du är närmare 50 liksom och du springer liksom på krogen och... Det ska vara damer och det ena med det tredje. Alltså då, och då kunde jag liksom ändå känna att ja, vad fan. Om du hittar någon nu som... Eller hittar någon. Men det blir vad det blir som det blir. Och då det... Nej, låt inte bra. Du är på väg in. Nej, men det kändes... Jag var skeptisk. Jag var jätteskeptisk. Ska jag ge mig in i det här igen? Ja. Men vad fan, nu känns det bra. Nej, men när jag var singel så trivdes jag skitbra med det. Jag tror inte att man måste välja det ena eller det andra. För många känner sig ganska misslyckade just när de är ensamma. Nej, men gjorde jag inte, det kan jag säga. Det kanske jag var. Jag kanske var det, men jag känner mig inte dum. Fast det behöver man inte vara. Men jag tycker det är härligt att du inte känner så. Jag känner mig jävligt bra. Ja, men det känner jag skitbra. Det hade ju inga som helst problem med. Hur som helst undrar jag. Ja, men du är en sån person som är så här... Är man hos dig i ditt hjärta, då gör du allt för den. Är man utanför, finns man inte. Ungefär så. Och det har jag fått betala jävligt högt pris för i flera omgångar. Kan du ge ett exempel på det? Jag blandat ihop vänskap med och lojalitet med någonting som jag står för, som uppenbarligen inte matchar de andra personernas uppfattning. Så att, mycket besvikelse för dig? Ja, det är klart man blir besviken för stunden. Men samtidigt så känns det jävligt skönt att man kan rensa ut de här kontakterna som man har ansett är kompisar som visar sig när det väl gäller att det var inte så. Och oftast har det haft med pengar att göra. Och det är ju att man kanske har varit... Det är inte att man är dum i huvudet, men man är ju naiv när man... Man försöker vara en schysst kompis. Men som jag tjänade väldigt mycket pengar under många års tid, alldeles för ung. Jag hade liksom tappat greppet om hur pengar är för vanliga döda. Jag kunde ha 400 000 liggande hemma. Och det där såg ju då många av mina polare, så att det var ju mycket handlån, 15 000 hit och dit, och ibland var det liksom 100 000, och jag tyckte inte det var mycket pengar. Men det är flera av dem som då aldrig har velat kännas vid det sen. Nej. Och det kom ju en dag när jag också känner att 100 000 är mycket pengar, det blev till och med att 15 000 är jävligt mycket pengar. Och det där är ju... Tyvärr så var man ju liksom alldeles för naiv där. Man tänkte ju liksom att det kommer ju alltid tillbaka på ett eller annat sätt. Mm. Och sen har man ju råkat ut för riktiga blåsningar. Och det kanske är, där får man skylla sig själv. För där har man ju gått in i någonting och trott att man själv behärskar den här. Ja. Har du fortfarande så här hämnder kvar i huvudet? Nej. Det, jag,
Jag tror ju inte på den här... Det som jag vet är att många av de här som har gjort de här grejerna mot mig... Jag hade väl under vissa perioder planer på hur jag skulle fixa det, men... Sådana problem löses oftast själv. Gör det. Man sitter ner i båten så... Ja, de här som har blåst mig ordentligt, de mår inte så bra idag. Och där kan jag säga direkt att jag har ingenting med det att göra. Så att det är människor som har sådana avsikter från första början. De kan bara gå vissa varv innan det går rent åt helvete. Nu kommer jag ställa en väldigt konstig fråga här. Hur låter det när ni kräks? Får man fråga innan vi går vidare? Varför ställs frågan? Jo, det är det som jag vill berätta. Att, när vi lagade mat så pratade vi om det här. Män som kräks. Det är helt sjukt vad ni låter. Alltså det är som att det är ett primalskrik. Och då var vi det att just att vi hade en spaning att killar går tillbaka till någon form av... Alltså så man brukar säga så här, som kvinnor låter de föder barn låter killar de kräks. Alltså jag kan inte riktigt föreställa mig att jag man, när jag kräkte senast att jag lät på något speciellt vis. Nej, tvärtom så vill man väl inte att det ska låta någonting. Det har tydligen de grejerna när man typ var på efterfest man var liksom och var överserverad och man kände bara fan. Överserverad, vilket bra ord. Väldigt bra. Nej, men liksom då, om man ville liksom att det inte skulle synas att man då gick man in på dass fort som fan, men det är utan man står och inte. Nej. Det är mer att mina kretsar, varför? Det är mer att Alex var lite för mer än andra. Han vill liksom att ska, han vill göra det till en grej. Nej, men han vill göra det till en grej lite grann förmodligen. Hur är han när han är förkyld? En ja, men han är aldrig förkyld. Men nu liksom det här var ja, men nu vill han liksom vad det synda mig. Hör hur jag låter. Det måste ju vara det. Det var inte trevligt kan jag säga. Nej. Men alltså vi hade ju stora förhoppningar om att du lät mycket. Men jag var liksom... Patrik var med i Stefan Nils, sa du. Det var du. Patrik var med. Som Alex. Det var... Ja, men det är mer... Det är så långt, så jag tänkte att ljudet var liksom... kroppen liksom, så... Nej, men alltså... Frågan är lite halvkonstig och när du ändå var inne på kåta så trodde jag att du skulle fråga hur vi lät när vi knullar. Mm. Vi har varit nästan gjort när vi lyssnar på hur de trodde det. Så jag men det kanske låter det likadant. Hur låter det? Vad är det? Mr. 100% eller vad är det? Du känner igen det där. Jag har aldrig sett någonting så glad. Okej, nu vet vi mera. Det är inte som tjej för att det var som kille, utan killar som kräks. Låter som när de knullar. Patrik har inte att dricka nu här. Nu måste vi fixa. Mm. Men har du har du tagit några droger någon gång? Jag är inte dugg överraskad att du ställer frågan till mig. Nej, det har jag inte gjort om du inte det här betraktas som liksom... Då. Nej, men jag har rökt en gång i tiden, alltså rökt cigaretter. Men det är inte droger. Men, har ni tagit droger? Ja, jag har gjort det. Mm. Jag har en gång... Nu har han gjort det, jag har det, så det blir inte... Jag vet, men alltså, det var inte alls för mig. Det var någon stor knarkare. Det var inte för mig. Jag blev jätteorolig över den här Mariana. Hjärtat började slå, och jag trodde att jag skulle åka till sjukhus. Och det var inte min... Mm. Det är en panikångestmanta. Ja, tur var det. Mm. Nej, men när jag växte upp i Malmö, liksom i ett område som heter Lindängen, som heter Västra, där förekom det jävligt mycket hasch. Mm. De stod och sålde. Man måste ha svårast ordet på svenska. Cannabis. Ja. Cannabis. De stod liksom och sålde, kommer jag ihåg, till och med så här viadukter som det finns i sådana tråkiga... Viadukter? Alltså under... Som på film. Marak! De var mycket danska. Marak, ska du köpa någon marak? Nej. Det är det. Så det var jävligt många polare i fotbollslag. Jag hade faktiskt med, jag var aldrig... Jag tyckte, nej, vad fan ska jag göra det?
Men vad fan, jag... Det gick ju bra för dem också, eller precis, så att det var inte så. Men jag gick aldrig igång på det, gjorde aldrig det. Jag var helt ointresserad. Du gick igång? På? Drogen. Inte på hash. Inte på cannabis då. Så jävla elakt att ha mig. Det här är någon form av tv-nätmobbing. Det var du som började. Nej, det var du inte alls. Jo, det känns så. Jag har tagit droger. Ja, det är ju konstaterat och bevisat. Och vad... När var det, alltså var det någon gång som du kände så att det här, nu är jag illa ute här? Nej. Men det tror jag nog inte någon känner som håller på med det. Mm. Det kanske omgivningen ser det bättre. Men jag tror inte... Var du illa ute? Nej, absolut inte. Jag menar, det är klart att man har många saker som man vill ha ogjort. Men tidsmaskinen finns inte, så att det är bara att acceptera det jag har gjort. Och jag hoppas att jag inte gör samma misstag igen. Mm. Det låter väl politiskt korrekt. Det låter bra, ja. Tycker jag. Tidsmaskinen finns inte. Nej. Det skålar vi för. Skål. Verkligen. Skål. Ja, från tråkpartiet till det roliga partiet. Vad har ni för partietricks? Ja, jag tänker att du som är eld på. Att du kör liksom sådana partietrick. Nej. Jag är från Göteborg, va? Jag är inte från typ Uddevalla. Nej, det är Uddevalla. Jag vet inte. Du drar ju den så starka shots. Ja, liksom. Men jag får säga att du är ju... Ska jag inte plussa för mycket nu? Men han är jävligt... Det är ju så att det här laget då, det är ju folk från olika... Liksom, det är gamla fotbollsspelare, det är journalister, det är skådespelare och det är allt möjligt. Och då kan man ju... För man skapar sig alltid en bild av en människa, hur han eller hon är. Det har jag själv fått uppleva hur många gånger som helst. Och kring min egen person. Men det kan ju vara lätt att man gör det kring Patrik. Men han är jävligt snäll och trevlig och omtyckt i laget. Kamratlig kille. Wow. Ja, det är uppskattad, väldigt uppskattad skulle jag säga. Ja, han vill ju vara i Patriks värme som vill... inte utanför kylen. Han har ju inte kommit att vara med. Det var så tråkigt. Men sen är han ganska bra i fotboll för varje. I sängen. Inte vad jag minns. Jag har inte samma minne som Patrik. Men han är ganska bra i fotboll. Du var rätt tråkig faktiskt. Ja, hett. Så jag tar du väl. Han är ganska bra. Nej, jag tänkte på... Han bara frågade till en Patrik. 3 sekunder. Alltså, jag tycker det är skånska underbar. Jag är så himla glad att ni kom hit. Jag också. Och att vi fick prata om det här med kräket. Skål. Skål, ja.